Jag ska rita arean som motsvarar integralen samt bestämma integralens värde med ett digitalt verktyg. Och då ser jag här att här är den x kvadrat eh, integrand här då. Så när jag ska rita den så tänker jag så här. Okej, okay, när x är noll. Det är den under integrationsgränsen. Vad blir värdet då för funktionen y är lika med x i kvadrat? Jo, då blir det noll. Och när jag hamnar i den övre integrationsgränsen då får jag 2 uppe till 2, alltså 4. Så när x är 2 så är jag uppe i 4. Och så sen så ska jag då försöka rita den här kurvan då. Som ser ut på det där sättet. Och så sen kan jag fortsätta med den här. Uppåt så här. Sådär någonting. Så kan jag fortsätta. Och så sen den här då arean. Den är ju från 0 till 2. Så att den är ju här mellan. Det är den här arean som ska som ska bestämmas. Den där. Och det kan jag göra på räknare genom att trycka på options här. Och så väljer jag kalk. Och så väljer jag integral. Så där Jag sätter in min Integrand, X upphöjt till 2. Trycker neråt för att ta den nedre integrationsgränsen. Trycker uppåt för att få den övre integrationsgränsen. Trycker X för att få svaret och det är 8 tredjedelar. Så lika med. Jag kan ta en blå färg istället. Men lika med 8 tredjedelar. Som är ungefär lika med 2, 67 Så det är ett alternativ. Om jag vill rita det här direkt på min miniräknaren så trycker jag meny och sen graf. Och så sen tar jag bort eventuella funktioner jag har. Sätter in min Integrand. Och Så jag sätter in X upphöjt till 2 då. Och så trycker jag shift V window. Och sätter in vilket fönster jag vill ha. Vi kan ju ta vårat vanliga sådär. Och så ritar jag funktionskurvan. Eller inte sådär, då ser den ut så. Sen så vill jag ha integralen från 0 till 2 på den här. Så trycker jag shift Gsolve. Jag trycker på F6. För att komma hit där jag har integraltecknet. Och så sen så väljer jag det här vanliga integraltecknet. Sådär. Då sätter jag då den undre, då skriver jag nolla. Med och den övre gränsen då skriver jag bara en 2 Då får jag upper bound 2. Det miniräknaren kommer att göra då det är att den kommer att beräkna integralens värde och även skugga fältet. Så då ser jag att det verkar ju stämma med det jag skuggade för hand. Så 2,67 ungefär.